Varmt välkomna till det stora forumet. Eh, vilken dag det har varit, eller hur? Ja, lite nya sådana här tankar, i alla fall i mitt huvud. Jag vet inte, har, har du fått lära dig massa nytt? Jag har fått lära mig massor. Men innan jag ska berätta vad jag får lära mig så tänker jag att du har ju en, en fråga du vill ställa. Ja, jag, jag, vill, jag vill ju veta och nu kan jag ju vara med och interagera lite grann också. Jag vill ju veta på vilket eller, eller flera kanske, vilka områden som du som är med har insett att du behöver tänka om på. Kan du skjuta ur en liten formulering på det så vore det intressant att ta del av hur ni tänker. Ja, och nu har vi varit i våra breakout sessions. Vad, vad, vad fick du med det? Vad... Alltså jag lärde mig ju som vanligt att jag inte vet så mycket. Att jag, till och med, jag har gått omkring och trott att IoT betyder något annat än vad det är, alltså sådana saker. Så att det är mer basala grejer för en sån som mig. <laughs> Intressant. Ja. Jag fick med mig både av Irina som pratade nätverk och Per som pratade om moln, hur, hur viktigt det är att tänka liksom snarare på vad vi ska göra än på all den där tekniken. Att vi, vi lever i en ganska föränderlig värld hela tiden och det är viktigt att ha koll på de där applikationerna som man kanske inte är kritiska idag, men de kan bli kritiska helt plötsligt, om en vecka eller så. Det där tror jag är jätteviktigt för åtminstone de människor som jag har träffat som jobbar med IT i olika sammanhang i alla möjliga industrier, i alla möjliga kulturer och världsdelar, de har ju ofta tänker jag uttryckt sig på ett sätt som liksom får åtminstone mig att känna att det är lite så här reaktivt, det är lite så här att de andra i ledningsgruppen eller i styrelsen eller vilka nu man förhåller sig till, de ser på oss som en supportorganisation och då mm. tänker jag att då kanske man måste bli bättre på att också förklara det där som inte bara är tekniskt, mm. om de andra ska se att det här är något mer än något effektiviseringsprogram vi pratar om. Mm. Och Jag tänker också på det här man, liksom, man pratar runt omkring säkerhet så, så pratar de ju inte massor med, med balla liksom, virusskydd och sånt utan man pratar ju mycket om att ja, men det är ju människan som är det största, största hotet mot allting, känns det som. Ja, ja alltid. Det är ju jätteroligt att läsa eller, eller skrämmande kanske beroende på var man sitter och läser alla de här studierna på vad som händer när man till och med till säkerhetsföretag skickar ut såna här länkar och så är det liksom, var femte chef eller någonting bara klickar rakt av. Och... <laughs> för att se vad det var. Så här innan man <laughs> Det är spännande. Ja, det är otroligt spännande. Är Men någonting som också är sjukt spännande, det är ju att du och jag har jobbat ihop nu i några dagar här och eh, finslipat det här fram och tillbaka. Eh, nu kommer det ju upp lite ord här också. Här har vi några, det här måste vi tänka om i. Ja, eh, just det, precis. Någon tog fasta på min räkna ner där, hävstången. Ja. Det kanske går åt fel håll, eller precis. hur? Ja. Effekt, mål, hybrid tycker jag är ett sånt där ord, det är ett litet nymode, alltså hybrid är ju ingen nytt alls. Nej. Jag skulle vilja påstå att det är människan, alltså om man ska förklara... Om ni, har läst, ni vet Yuval Harari och Sapiens som alla har hyllat i alla år. Så är så här, med, vår historia är ju historien om hybridarbete. Mm. Vi är ju den arten som är absolut mest framgångsrik när det gäller att skapa verktyg och att liksom vara lite både och. Liksom. och då, hittills har vi skapat verktyg som har ersatt våra muskler. Nu har vi börjat skapa verktyg som ersätter huvudet, så då slipper vi det också. Ja. Mm. Ja, man undrar ju vad vi ska göra Exakt. helt enkelt, i framtiden. Ja, det är en bra eh, fråga. Ja, det kan bli hur intressant som helst. Jag tittar på Fredrik, min chef, jag kommer få något annat att göra helt enkelt. Men eh, nu, framtiden som sagt va? Vi har jobbat ihop eh, massor med dagar. Eh, jag har ju inte fått höra det som du ska prata om nu, eh, så jag är ju sjukt taggad på att höra vad du har att säga om framtiden. Jag sparade det till sist, så jag tänkte ja, så jag följa med. Stefan, take it away. Tack så mycket. Hur mår ni? Ja, härligt, er kan jag ju inte riktigt få något svar från, vi kan inte vänta på sitt ordmål. Men det där är en lite trixig fråga har jag konstaterat, det här hur vi mår. Jag skulle vilja säga så här, vi i det här rummet idag är med stor sannolikhet del av den sista oinformerade generationen. Alltså era barnbarn kommer prata, om, de kommer prata om oss alla, de kommer säga så här, minst du morfar och farmor, de var sköna typer, men de visste fan ingenting. Alltså man kunde fråga så här, hur mår du, som jag gjorde nu, och då fick man ett bra. Och man gick vidare sen, bara ett steg till, så här, du ser lite, alltså, vad har du för blodtryck? Sen? Ingen aning. Och det är ju fascinerande, eller hur? Att vi lever i en tid där vi har så mycket kunskap om så mycket saker, så mycket data. Men vi kan faktiskt, många av oss i alla fall, inte ge ett, ett speciellt intressant eller kompetent svar på hur vi mår, en sån basal fråga. Eh, och Det har fått mig till, jag tänker som intro till den här lilla eh, kvarten jag har med er nu, att eh, komma ihåg ett citat. Ni vet det är lite kul att använda citat när man står och föreläser så här. Då kanske ni minns Jim Barksdale, han var VD på Netscape. Och han ska ha sagt så här en gång i tiden att om vi har data då tycker jag vi tittar på datan. Men om allt vi har i åsikter då kör vi med min, okej? Okay. Och det som är spännande just nu, det är att eh, nu måste vi faktiskt börja acceptera och konstatera att i allt fler sammanhang så har vi faktiskt data. Och det kommer ju innebära att eh, Ja, vi får väldigt mycket ny kunskap. Jag skulle till och med liksom vilja formulera det så här. Tänk om den första fasen av IT, och digitalisering eller vilket ord vi nu vill använda. Tänk om den första fasen har handlat om att vi har tagit all information som vi har och så har vi bara konverterat det till ettor och nollor. Så att vi har digitaliserat. Och så kommer vi nu in i en fas när nu är väldigt mycket information digital. Nu kan vi ju till och med, jag menar, Går vi neråt i åldrarna så förutsätter man att det är digitalt. Allting som inte är digitalt är det onormala. Va? Så att då börjar vi bli klara med digitaliseringen och så kan vi konstatera att nu kanske vi är på väg in i en tid, vi kan kalla den 2.0, då då, en tid där de här ettorna och nollorna ger oss människor ny kunskap. Så att datan ger oss någonting istället för tvärtom. Om ni är med på vad jag menar. Jag tycker att det här är en bra bild att börja med när vi ska prata om framtiden. Och Det här är inte den här exponentiella kurvan som handlar om Moores lag, utan det här är något så simpelt som BNP per capita. Och då ser ni ju, Det här är 2000 års utveckling av människorna, eller ja, man kan ju, egentligen kan man säga att det är 1750 år utan någon utveckling överhuvudtaget kan vi konstatera. Livet var alltid på precis samma sätt. Och Det betyder ju liksom kort och gott att man går upp på morgonen och så gör man samma saker som man gjorde igår. Och Den som är mest erfaren är med största sannolikhet den som det kommer gå bäst för. Så Därför är erfarenhet något oerhört värdefullt. Om jag är den som är väldigt duktig på att fiska, jaga um av sådana saker, då måste jag ju föra vidare den här erfarenheten till nästa generation så att de blir lika duktiga på det. Och Om vi leker med tanken att vi, tar och, vi har en tidsmaskin va, så vi kan flytta en människa från 500-talet, bara 500 år framåt i tiden, då skulle ju den människan faktiskt inte ha några stora problem att klara sig, utan när man kommer fram till 1000-talet så funkar det mesta ungefär på samma sätt. Och så nu så ser ni, de sista 250 åren så har det ju hänt någonting, nu har vi liksom bytt riktning. Nu lever vi i en tid som inte alls präglas av att bara tid går, utan nu lever vi i det här förändringens tidevarv när vi istället blir rikare och rikare och rikare. Och i takt med att vi blir rikare så har vi såklart möjlighet att bete oss på ett annat sätt, att ägna vår tid åt annat. Eftersom vi har så mycket rikedom då så kan vi specialisera oss och börja pula med olika saker. Och, då kan vi säga att då, då lever vi ju i den riktningen. Och i den riktningen så är det inte lika självklart att erfarenhet blir viktigt och värdefullt. För att väldigt få i det här rummet, väldigt få där hemma, skulle jag gissa, jobbar med samma saker som sina föräldrar gjorde. Utan nu händer det saker. nu blir Det, skillnad. det kan till och med vara så att erfarenhet, när förändringstakten ökar, då kanske erfarenhet är ett problem. Tänk om det är så, tänk om att erfarenhet blir det största problemet av alla. Och fan, du är alldeles för erfaren, du får inte vara med i det här samtalet. Du vet bara hur vi tog oss hit, du har ju antagligen ingen aning om hur bästa vägen framåt. Fundera, när ni ser den här bilden, det här är helt otroligt, kolla vi har liksom en enorm rikedom idag om vi bara jämför med för ett par hundra år sedan. Och, och så tänker man så här, hur gick det här till? Och ni ser, det är inte för att vi har blivit mer intelligenta, va? Norge är i toppen. Så då frågar vi oss så här, vad var det som hände egentligen? Ja men ni vet vad som hände, vi hittade en quick fix. Det gick superlätt det här ju. Vi kom på att om vi bara hittar gammal fossil energi, har legat 300 miljoner år i marken, så tuttar vi eld på det. Då får vi allt vi någonsin önskat här och nu utan att anstränga oss. Eller hur? Kan vi, alla, vi slipper till och med jobba med kroppen. Vi kan bli kontorsarbetare, hela högen. Så får vi får köpa gym istället. Gymkort för det. Och, och priset är som sagt inte en utsliten kropp utan priset är att vi har en allt tätare atmosfär. och Det där behöver inte jag stora er om här idag, det vet vi väl idag att det är ett stort problem. Och, och bilderna här, de använder jag ju bara för att påminna er om att alternativet till att vi ställer om hela samhället nu till ett hållbart ja, system, till hållbara affärsmodeller, det är slutet på tillväxt. så att det är därför som, som det här blir någonting mer än en ideologisk fråga, det blir liksom en affärskritisk fråga också. Och nu har vi dessutom fått lära oss att ja, vi vet att alla djurarter runt om i världen, att alla ekosystem och naturen har haft det tufft. Va? Naturen har ju kämpat allt hårdare för att klara människans tillväxttakt. Va? Men nu har vi passerat tipping points även där, så nu med pandemin så fick vi människor lära oss att ja, men nu får ju vi kämpa allt hårdare för att klara naturens krav på förändring också. För alla blev ju påminna om hur små vi är i relation till naturen med den här synkrona problematiken som uppstår. Så nu vet vi det. Det finns en trend som talar om för oss att vi som lever idag, vi har väldigt mycket förväntning att förvä förvänta oss av den enkla anledningen att naturen säger så här. När jag kräver anpassning så har du ingenting att sätta emot utan då är du en liten skit som bara får tugga i det. att förändringen är här nu. Så, så det är en sån makrotrend där vi vet att Naturen berättar för människan att vi måste faktiskt göra saker på ett nytt sätt. Om vi vill ha fortsatt rikedom, fortsatt välfärd, fortsatt välstånd, då krävs det att vi ställer om precis alla våra affärsmodeller. Sen finns det ju andra makrotrender. Det finns ju en som är minst lika intressant det är nya attityder. Attitydförändringar pratar vi ju sällan om när vi pratar om, om kraven på förändring. Ni kanske minns The Greatest Generation, det var en sån bok som den amerikanska journalisten Tom Brokaw skrev en gång i tiden. Och The Greatest Generation handlar om män och kvinnor som växte upp på 1900-talet. Det var ju de som, som växte upp med världskrigen och depressionsåren och fick eh, Ja, rätta sig efter det helt enkelt. Och en av citaten i den här boken, det går någonting i stil med det här, “These men and women fought not for fame and recognition, but because it was the right thing to do. Och Så var det ju den tiden såklart, att man kämpade stenhårt. Inte alls för att man förväntade sig någon berömmelse, eller någon ära eh, eller någon lön för den mödan utan för att man insåg att det är det enda jag kan göra och det enda jag måste göra. Och Då får ju vi konstatera idag, nu pekar jag ju inte på någon speciell i rummet utan vi bara som lever i den här tiden, att nu är ju väldigt många av oss ganska långt ifrån det, eller hur? Att vi kämpar helt utan krav på fame. And Recognition, utan Vi kan ju säga så att den här generationen då har ju kommit hela vägen hit. och Hyperkonsumenter som instagrammar och egentligen bara bryr sig om fame and och recognition. Och då är det ju som det nästan alltid är med framtida trender, att när någonting blir väldigt extremt åt det ena hållet, va, då slår pendeln ofta tillbaka så får vi en motreaktion på det. Och det ser vi ju nu. Fyra generationer efter the greatest generation, så har vi Gretas generation här. Och då pratar jag inte bara om Greta som person såklart, utan jag pratar om alla de här människorna som vi brukar, i sådana här trendseminarier, kalla för Z och Alfa. Ni vet de här som är födda på 2000-talet. Och, och de kan vi ju se i alla undersökningar och studier vi gör, att de är lata jävlar. Nej, men att de, är, att de har helt andra attityder, värderingar och förhållningssätt när vi pratar om hur fattar du dina beslut. Var vill du jobba? Vilka varumärken vill du konsumera? Vem röstar du på? Alla sådana saker ser vi att ja, men det skiljer sig, i alla fall jämfört med sådana som mig. I min generation så har vi oftast generellt sett olika sätt att se på saker. Och Då gäller det ju att istället för att sitta och tänka så här: det är fan inte klokt, de får rätta in sig ledet och växa upp, så här, att förstå att nej, så funkar aldrig. Utan jag måste acceptera att nu håller saker och ting på att förändras. Om jag är nyfiken nog att försöka förstå tillräckligt mycket, då kanske jag kan vara relevant några år till innan de säger så här du får inte vara med. 32 procent av jordens befolkning är födda på 2000-talet. Det är nya boomer-generationen. Så vad vi än tycker om de här, så får vi ändå helt och fullt acceptera att de kommer kräva en enorm massa förändring, för de vill. Ett sådant exempel som vi ser nu, som är jättespännande att studera, det är det som de i USA kallar för “The Great Resignation”. Vi har aldrig tidigare i kristider sett att människor frivilligt lämnar sin arbetsplats, utan det har varit tvärtom, man krampaktigt håller fast i sin arbetsplats. Men nu, nu har liksom, framförallt i USA, då, där de har massvis med siffror på de har vänt och vridit på det här och gjort sådana här olika polls och services, liksom, där man har gått ut från gallup och frågat människor. Lägg ner man kommer i åldrarna så ser man sådana här skrämmande siffror. Inte bara att människor överväger att sluta sin anställning, utan också att de gör det, trots att de inte ens har någonstans att gå. De slutar och tar och lånar pengar för att kunna sluta. För det enda man är säker på tydligen, sen kan vi ju liksom prata när vi har tid om varför det här är, men det enda man är säker på är att här kan jag inte vara kvar i alla fall. Stor spännande utmaning. Så. så då har vi liksom betat av två stora sådana tydliga trender. Vi vet att naturen kräver förändring och anpassning. Vi har ingenting att sätta emot. Vi vet att nästa generation säger vi vill, så det låter bra. Och sen har vi såklart tekniken. Tekniken är ju hur vi använder och vrider på det så är tekniken idag en möjliggörare, för med tekniken så kan vi göra saker idag som vi inte kunde för bara några dagar sedan. Ehm. Just nu, Det här är ju någonting som vi har pratat om väldigt länge, de självkörande bilarna, och här ser ni operativsystemet som, ja, som ett layover bara på den här bilen. Och ni vet ju också att den här typen av bilar finns ju lite här och var. Det här är just en, en Tesla i San Francisco, men det finns ju andra system och andra bilar på lite olika håll och på platser där de har regulatoriskt öppnat upp för sånt här i betaversion. Poängen är inte att prata om självkörande bilar, utan poängen är att prata om automatiserade system. När vi nu har satt ett E framför allting, E som är elektriskt, då kommer vi liksom börja sätta ett A framför alla de här igen, så att vi får automatiska autonoma system, ser vi allt mer exempel på. Så att, eh, och I början är det som alltid, man är tveksam eller hur, skeptisk. Man tänker så här, skulle du våga sätta dig en bil i baksätet utan förare? nej, vet inte, kanske inte, kanske. Men det är så här, rätt så fort så kommer vi ju byta, eller hur? Om, om ger det fem år så blir det precis tvärtom. Då blir det så här, ska du köra ikväll? Är du helt sjuk i huvudet? Det känns livsfarligt va? För, för vi vet ju statistiskt sett så vet vi hur dåliga vi är på att köra bil. 1,2 miljoner människor dör varje år i bilolyckor och 94 procent av alla olyckor beror på att vi inte kan köra, att vi sitter och smsar istället när vi kör. Och sånt där. Så, så, och då, hur, hur löser vi det? Bara ta bort dem, eller hur? Förbjud dem! Och Då kommer vi ha progressiva politiker som, som argumenterar för det. Nu får vi förbjuda, innanför tullarna i, alla fall i Stockholm, här får du inte köra bil, är du sjuk i huvudet? Det är så här, vi har tagit bort varenda skylt. Alla vita sträck i gatorna, alla rödlysen och allt sånt där som vi hade förr, det är bara borta nu. Det är datorer som kör här. Det går i 180 blås på Vasagatan, det här kan inte du göra. Och Sen så har vi de andra på andra sidan som kommer säga, nej vi måste rädda jobben, taxichaufförerna ska sitta och röka utanför Bromma på morgonen. Så här, så att det, så. Och så får vi en debatt om det. Är ni med? Men poängen i alla fall är att vi pratar inte bara om bilar, vi pratar om automatiska system, autonomaste algoritmer som fattar beslut i, i takt med att vi också börjar klä på oss tekniken så att allt fler utav oss kommer att ha sådana här ja, kroppar som är uppkopplade. Man kan ju säga att telefonen nästan är en del av vår kropp idag om man ser på hur, hur nervösa vi blir om vi glömmer den hemma, eller hur? Va? Den måste liksom sitta där i handen dygnet runt. Ja, annars så, eh, men nu börjar vi också få sådana här wearables och på sikt kanske implantables. Glasögon blir ju en stor grej eftersom alla blir så, så närsynta av paddor och sånt när de växer upp. Med, så att alla kommer behöva brillor i framtiden. Och då kan vi ju lägga in, kanske vi kan tänka oss, Um, olika raster, olika layovers där med. Vi kan jobba med augmented reality exempelvis. Så att, precis som vi har noise cancelling i, i hörlurar så kan vi ha sight cancelling. Så alltså om jag vill slippa se människor som har det svårt eller sopor på gatan eller sånt där så kanske jag kan bli av med det och, och slippa se det. Så. Men då är vi inne i en tid när vi, om vi har såna här devices som är uppkopplade och, och som då är uppkopplade för att egentligen ge mig information om min insida. Hittills så har ju IT handlat om information från omvärlden. Alltså med min telefon idag så kan jag få en jäkla massa information från omvärlden med Google Maps och Spotify och allting. Men nu börjar jag komma in i en tid där jag kan få information från min insida också. Jag kan lära mig faktiskt mer om inte bara pulsen, hur många steg jag har tagit, hur många timmar jag sov, utan också om hur jag mår. Emotion AI är ett stort forskningsområde. Alltså, vad har du för känslor i kroppen? Är du förbannad idag, eller rädd, eller ledsen, eller nåt sånt? Och så kan vi koppla det. Varför är du så rädd idag? Eh, och Då lär jag mig mer om inte bara hur jag mår, utan faktiskt också varför. Varför mår jag på det här sättet? Så de av er som är chefer, ni får bara förbereda på att medarbetare kommer komma in så här om några år Säg jag upp sig. Och bara säga så här... Äh, så det är inte jag, men det är klockan. Bara, det, eh, det står här. kolla. Varje måndag morgon när jag träffar dig så händer det här. Det är så Sex år av livet kommer jag förlora om jag fortsätter här, så att det, det är ju som det är på något sätt. Är ni med? Vi går in i en värld nu där precis allihopa, såklart, och alla ting är uppkopplade. Och hela tiden genererar data. Och den där datan kommer såklart att ge oss mängder av ny kunskap och förståelse. Och då kanske vi här idag är den sista oinformerade generationen som ibland kunde liksom till och med unna oss att fatta beslut som bara grundades på en ledares känslor. Och Då blir ju frågan, precis som Anna sa, så här, Men vad ska vi göra? då? Om vi med hydraulik, och elektrifiering och med ångmaskiner och allting kunde automatisera bort allt muskelarbete så alla hamnade på ett kontor. Och sen åkte vi ut från kontoret, inte bara för en pandemi utan för att algoritmerna och artificiell intelligens och robotar kunde göra det som vi gjorde på kontoret också. Då blir ju frågan vad vi människor ska göra och maskinerna gör både muskelarbetet och det kognitiva arbetet. Jag är inte så orolig för det, utan då tänker jag så här, det är ju fantastiskt för då kan vi ju äntligen skippa allt det där tråkiga arbetet och så kan vi ta fasta på att vi människor är emotionella och det är inte maskinerna annat än i Hollywood. Så om alla har data, då går det inte längre att konkurrera med pris och kvalitet och sådana saker utan då är det enda du har att konkurrera om människors känslor. Och de de är något helt annat, både ur ett ledarskapsperspektiv men också ur ett sånt där affärsmodellsperspektiv än det som vi hittills har jobbat med. Och då tänker jag att då har vi kanske en helt ny epok framför oss. Hoppas ni fick någon ny tanke där. Och så säger jag välkommen tillbaks upp till Anna för att sy ihop det här. Tack! Tack Stefan! Jag har en analog klocka, Fredrik, så att du vet det, så du kan vara lugn en liten stund till. Superintressant. Är du trygg på den där sidan? Jag känner mig ja. jättetrygg är på är den här att det är någon sidan. Jag pratar om snygg sida förut. Ja, just det, det var det här med håret, de tycker att jag ja. är så hårig på den här sidan. Men du, eh det här med det emotionella, det är ju spännande, tänker jag. Alltså, vad kommer då krävas av morgondagens ledare? Vi ska inte kunna någonting och alla kommer utgå ifrån något emotionellt tillstånd. Vad kommer krävas? Jo, men jag, jag tänker så här, vi, vi måste kunna någonting, absolut. Men vi måste nog kunna någonting som är mycket mer komplext. Alltså ledarrollen skulle nog alla vara överens om, har ju om man generaliserar så har den förändrats från att handla om att styra och kontrollera till att supportera. För vi lever idag då i den här lite mer vad ska vi säga, innovativa, kreativa kunskapsekonomin och då är ju inte ledarens primära uppgift att styra och kontrollera för att, liksom att folk ska vänta på order. Så där befinner vi oss redan. Och det skiftet, det finns ju vissa som är kvar i styra och kontrollera. Så, att det, är så här, det primära syftet att du ska tillbaka till kontoret efter pandemin, det för jag, jag vet inte vad fan jag ska göra som chef om jag inte ser dig. Det är så här, punkt. Men de som är ändå tillräckligt moderna för att vara där, de här i supportera-perspektivet, de förstår att nej, men då blir ju ledarens uppgift Den blir att förstå människorna. Inte bara kunderna utan faktiskt människorna som ska jobba här. Så att här ute har vi hundra personer, hundra individer, och varför är Anna så där idag och Stefan så där? Och, och då funkar det ju inte längre om att du inte ens... visste du inte ens att Anna var gravid? Sådana saker. Så den, så, och det är ganska stor skillnad där med i ledarskapet. Så det, då tänker jag att jag kopplar upp mig till allas digitala klockor så har jag koll på dem. Det blir ju superbra. Ja, och det, sådana kommer vi också få se såklart. Och då är vi där på integritetsfrågan. <laughs> det trivs medarbetarna när de känner så här att eh, det är fan... Det är, det är beroende på vilken tv-serie jag tittar på på lördagar som jag får liksom promotion eller inte? Spännande. Ja, mycket att tänka på.